Oh man. Mute, gå upp Semiwa. De kommer från andra hållet. Hibana kom ner. Alltså, sista är längst ner mot construction. She was towards construction. Help me. Help me, help me. På honom, typ där bakom Miron. Bakom Miron. Answer right. Okej, det jag skulle inte stå och kolla ner i luckan alltså. Det finns ju en kamera här inne på A så. Okej, stay upstairs, upstairs. Hon kommer upstairs. You rush upstairs, Ash. Hur med Miron där, eller med... Asså! Snyggt, mannen!